En japansk kampsport utan slag och sparkar. Vi pratar om text, judo. I vita dräkter med olikfärgade bälten hälsar man på varandra. Judo är en kampsport som passar dig med rörelsenedsättning, synnedsättning eller intellektuell funktionsnedsättning. Mycket bra, va? Text, regler. I judo ska du besegra din motståndare genom att kasta eller utföra en fasthållning. Den utövaren som samlar in flest poäng genom olika grepp och kast vinner matchen. Mate. En match kan också avslutas om du uppnår det som kallas ippon. Det kan innebära att motståndaren inte klarar att ta sig ur ett grepp på 20 sekunder. Ippon. Ippon ger poäng. Text, utrustning. Alla utövare är klädda i en judodräkt som består av en jacka, ett bälte och byxor. Judo är en idrott med mycket rörelse och teknik. Alla sitter vid judomattans kant. En film från Parami av Parasport Sverige.